Då hälsar jag Per Flodin upp igen och nu är det lite grann, vi börjar byta lite inriktning här. Nu kommer det handla om kvalitet på artfynd och du fick ju en kort presentation innan. Ska vi dryga ut det så kan vi säga att du sedan 2010 på uppdrag av SLU Artdatabanken arbetat med support av Artportalen. Och du har också sedan år 2000 granskat och bedömt fågelfynd i Artportalen så att du vet vad du pratar om. Ja, jag har i alla fall egna erfarenheter i det. Ordet är ditt. Tack. Innan jag börjar så, när jag passerade en bokhylla igår på, inne på kontoret här på Artdatabanken så upptäckte jag ett exemplar av en bok som faktiskt är liksom en startpunkt för mig till varför jag kom in i den här branschen. Och det här är resultatet av en atlasinventering av dagfjärilar i Södermanlands landskap. Det var ett samarbete mellan Södermanlands entomologer och länsstyrelserna i Stockholm och Södermanland. Den var mellan åren 2005 och 2009. Och som försiktigt nyfiken, tänkbar, ideell inventerare så var jag med på ett uppstartsmöte kring det här projektet. Och reagerade då lite grann på att det delades ut pappersblanketter och papperskartor. Och man skulle skicka in dem i kuvert till inventeringsledningen, men jag tog ordet och föreslog att skulle ni inte kunna rapportera de här resultaten i Artportalen istället, och så får ni ju liksom möjlighet att sammanställa och presentera informationen direkt. Och tack och lov så fanns det gehör för det, så att här började min bana i att börja skriva manualer och presentera och supporta Artportalen, och det är ju kul att det redan så tidigt har blivit ett resultat kring ett, någonting som man fick som en liksom försiktig idé. Men temat för min presentation här nu, som jag inte ser framför mig. Jag saknar bild i medhörningen. Jag kan väl prata ändå, men jag har haft anledning att i min supportroll i mötet med kommuner och länsstyrelsekollegor och så vidare haft anledning att fundera kring frågor om fynddatakvalitet och hur användbara de är på många olika sätt. För 10 år sedan så skrev jag en rapport, den till höger här uppe, om kvalitetssäkring i Artportalen. Då beskrev jag hur den liksom mera expertvalideringen fungerade vid den tiden. Så att säga. Och det här var ju innan nuvarande version av Artportalen då, där allting är samlat i ett och samma system. Men för några år sedan så medverkade jag även som representant i en diskussion som Naturvårdsverket initierade kring gemensamma kvalitetsnivåer för artobservationer. Och det finns några tankar från den här som jag tänkte dela då idag. Men jag kan ju börja med att säga att liksom expertvalidering och validering och verifiering av artfynd är jätteviktigt. Ju mer som kan verifieras och granskas av experter är bra. Men det jag här vill lyfta fram så att säga, det är nu. Varför får inte jag byta bild? Jag skulle nog behöva lite teknisk support här för att. Var är supporten när man behöver den? Ja. Fynddata och fyndegenskaper. Den liksom professionella expertvalideringen, den sker ju i princip av först och främst av artbestämningen, vilket känns rätt och riktigt och rimligt. Men det finns ju så många andra egenskaper i en fynduppgift som liksom kan vara intressanta för dig som användare, för liksom för den fråga eller för det syfte som du har med fynddata. Så att jag vill ju verkligen här uppmärksamma just det här att det kan vara
viktigt att ställa sig själv frågan, vad är det för kvaliteter, vad är det för egenskaper i fyndatauppgifter som jag är intresserad av för den frågeställning jag har eller för det som ska göras. Liksom, det är stor skillnad på om det ska grävas en grop eller om det ska sättas upp ett vindkraftverk, så att säga, vilken effekt det har och vilka fyndata det är som är inblandade då. Och det kan även vara andra parametrar som är väldigt viktiga, att man får reda på att det här är en uppgift som ingår i en viss metodik eller insamlad i en viss miljöövervakningsprogram eller liknande. Då kan ju den uppgiften vara den centrala snarare än att det är just att en expert sen har tittat på uppgiften eller så här bedömt artbestämningen då. I andra fall så kan det vara väldigt viktigt liksom, åt vilket håll flög fåglarna eller liksom vilken sträckriktning har fåglarna i det här området. Men också när vi pratar om uppgifter om plats och tidpunkt, aktualitet, var och när, då har vi i den här arbetsgruppen kring gemensamma kvalitetsnivåer så tittade vi även på att den liksom är ju något som kan i princip nivå presenteras. Vi gjorde en enklare matris kring det här och för att generalisera, men det jag vill här lyfta fram, det är ju att det är inte alltid, det är inte som liksom den översta raden är det som man inte allt måste inte uppfylla liksom den högsta noggrannheten i både tid och rum, utan som ett exempel så skulle man kunna tänka sig att när det gäller planering eller insatser mot invasiva främmande arter, växter, då kan ju den geografiska positionen vara väldigt viktig så att säga, för att hitta rätt. Och det är den som liksom, den kommunala tjänstemannen eller länsstyrelsetjänstemännen, liksom, den är viktig för att hitta tillbaka och göra åtgärden på rätt plats så att säga. Själva observationstidpunkten kan vara något sån här exakt och aktualiteten beroende på hur, kanske inte för växter men för andra invasiva arter, då kan det ju handla om timmar eller dagar om det är fåglar som ska hanteras då. Men är man istället intresserad av kan säga, trender för fågel, häckfågelförekomster eller liknande, då är det förekomster av art inom ett större geografiskt område, en atlasruta eller liknande. Och observationsdag kan vara viktigt till viss mån tidpunkt. Men och aktualiteten, det är liksom det enskilda året då. Och sen så får man titta på trender bakåt i tiden. Men så här är inte geografiska positionen lika central. Tittar man till exempel på arbete med områdesskydd eller liknande, i alla fall i en inledande del av ett arbete för att identifiera områden som är aktuella, skulle kunna vara aktuella för områdesskydd, då kanske man har ett område som man har inriktat sig på, men man tittar man långt bak i tiden och det är inte så högt krav liksom, på aktualitet där i det inledande skedet. Men sen sammanhanget då, jag vänder mig om eftersom jag inte ser. Och det är flera som har varit inne på det här, liksom att sammanhanget eller frågan eller det som ska göras eller den fråga man har påverkar ju liksom de krav man själv ställer på de fyndata man vill få ut. Och de här kommer att variera mellan en och samma i samma process. Så att i ett tidigt skede så behöver inte det vara så att det är den liksom så höga krav. Men när man närmar sig beslut, antingen beslut liksom om reservatsbildning eller inom Skogsstyrelsen när man fattar beslut om hänsynsåtgärder i skogsbruket och i samband med avverkningar, då vill man ju att liksom vi som fattar besluten, tjänstemännen, liksom står för de artuppgifter som vi har valt att liksom lägga till grund för våra beslut. Så att det där är ju liksom ökar ju kraven på noggrannhet eller kvalitet. Det var ungefär det som jag hade tänkt säga. Och sen så, ja, alla ni, jag har ju mött många av er under åren så att säga i min supportroll, men jag
ser fram emot ett fortsatt samarbete med er och fortsatta diskussioner om de här frågorna, så att säga. Tack.